En annan som har fina meriter är Martin Eriksson. Martin, nu är det över. Först grattis till 7-0. Ja, tack så mycket. Ja, hur känner du där när du fick reda på att du skulle bytas ut och man vet att det är snart över? Ja, det är konstigt faktiskt. Matchen är som vanligt, man försöker köra på och bara pusha och löpa, och tyckte det var jävligt kul att spela där. Jag tycker alla bidrog och vi har en väldigt bra match. Det var väldigt kul att få avsluta på det sättet. Så är det klart att det blir konstigt efteråt. Man har familj och nära och kära och alla andra runt omkring, så att det är klart att det blir känslosamt. Men det var kul att spela. Det var ju Zlatan-vibbar här på när det gick av nästan. Du vet, i PSG där. Men vad innersta känslan just när de lyfter upp dig där och hyllningarna från publik? Och tårarna i stort sett. Gerhardsson sa ju det, att det var större när, vad jobbigare när du gick av där. Ja, nej, men det är ju så. Alltså, det är fantastiskt att man uppskattas och fått vara med om det här. Man har fått otroligt många vänner genom de här åren. Och det var liksom... Det är kul, man får mycket uppskattning och någonting bra man har gjort. Så att man får vara stolt och glad för det och känns fantastiskt i hjärtat. Vad har tiden i BK Häcken gett dig? Du har varit här sedan 2012. Massor. Jag har fått ett enormt stort ansvar och har varit väldigt utvecklande och väldigt kul på alla sätt. Fått varit med om ett silver och fått vara med om en väldig resa med det här laget och med den här klubben. Och vi tog guld i år, så det var helt fantastiskt. Att det har varit väldigt kul att få bygga upp någonting, och jag visste liksom man kom hit från början på noll i stort sett. Jag visste inte så mycket, och det har varit 5 väldigt fina år, så att jag är väldigt tacksam att jag fick den här avslutningen. Om vi ser över hela din karriär, för den är ju slut nu på elitnivå i alla fall. Är det något speciellt du vill lyfta fram där? Du har varit i några klubbar? Ja, jag har sagt det. Det är liksom var sak och var klubb har haft sin tid och varit helt fantastiskt i sig, och man har haft otroligt många minnen. Och jag har ju varit i en del klubbar här i Västsverige, så att här har man varit trogen. Men det har varit enormt kul på alla sätt, och man har otroligt många minnen. Det är svårt liksom att bära fram några speciella, men just det där att man har fått spela med så många bra fotbollsspelare, och man har fått otroligt många bra vänner för livet, och allt det där har varit helt fantastiskt, och alla fans i alla olika klubbar, så att det har varit... Jag vet inte, det är synd att nämna någon, och så glömmer man någon istället. Men jag tycker att det har varit en grym resa, så det var kul. Är allt utanför planen större än det som sker på planen på något sätt? Nu kanske när man ska summera. Ja, men det är väl klart att man, när man reflekterar över allting som jag sa, alla personer och allting man har varit med om, så är det otroligt många minnen som man har på väldigt kort tid, som man får uppleva som fotbollsspelare. Otroligt många känslor. Så att det är klart att det är inte bara just det som händer på planen, utan det är så otroligt mycket mer. Det är ju träningar och umgänge och ja, allt liksom. Man kommer ju väldigt nära varandra i varje laget, men man är ju liksom, man är verkligen på varandra och skriker högt och kramas, som man gör. Man har alla liksom, hela känslospannet, så att det är klart att man blir rätt nära. Det är det du kommer sakna mest? Ja, men det är väl dags att bli vuxen nu, så får jag försöka. Vad är du, 36? Ja, sorry. Ja. Ja, det är ingen ålder. Du har väl lirat med en Elfsborg mot Napoli borta, va? Jag måste fråga ändå, hur är det att lira Napoli borta kontra det var här? Det var väl inte så att vi välkomnades med applåder direkt, utan det var lite andra vibbar när man kom in. Det var fascinerande. Det var faktiskt väldigt kul. Även om det inte var fullsatt på något sätt, så var det ett bra tryck, och det var något väldigt speciellt, för att säga. Hela den stan och hela arenan och allting, man kände liksom historiken på något sätt. Så skönt att bara lyfta fram. Du har varit med om rätt många matcher med i din karriär. Ja, det går med Sverige. Du kände att du inte får göra mål här på slutet. Ja, för du var och så fick du frispark dessutom, så hade du blivit utbytt där. Du kanske hade tagit den. Ja, jag hade nog inte lämnat bort den, jag tror inte. Nej. Så är det. Man kan inte få allt. Du blir allt mer offensiv. Ja, jag försökte. Vad kommer du göra nu? Jag förstår att enligt Peter då kommer du vara kvar i klubben. Ja, jag kommer gå ett steg upp på kontoret och fortsätta jobba i klubben här med lite evenemang och så. Både med Häcken här och Gothia Cup, och kommer väl vara hyfsat nära laget. Så att det känns ändå väldigt bra och väldigt kul att få fortsätta. Så får man se vad det leder till. Martin, det är nu det börjar. Ja, det är nu du börjar. Ja, det är väl det. Stort tack för en fin match och en underbar karriär. Tack så mycket. Tack själv. Martin Eriksson alltså, som lägger skorna på hyllan nu i och med